Jukka. Och i den här videon tänkte jag lotta ut min giveaway. Det har ni nog längtat på. Det har gått väldigt lång tid. Och tack så mycket för det var nio hela personer med. Och jag är så himla tacksam över det. Och ja, vi börjar dra nu. Här ligger alla lotter. Först dra 8 stycken som är med i final. För det här, jag vill ha att en åker ut varje gång. Nu tänker jag dra 8 stycken. Och... Oj, jag tappar den. Jag lägger bort den. Sådär. Jag gör så här för säkerhets skull. Nu drar jag en. Oj då, jag tappar den. Sådär. Och det är... Ida Singer 24. But welcome to the final. Nej. Och den andra är Milla Pilla. Den tredje okay. Så. Love Queen Miley Cyrus. Den femte, den blir det, är Alicia Småberg. Den sjätte är Timia. Den sjunde är In Hyro. Och den åttonde och sista. Så. Är Elin Hallberg. Jag är trött. Och. Vänta. Det här måste bara vara 7. Ja, jag ska dra en till. Och det är. Elin 02B. Två Elin. Och tyvärr till Eddie Cupcake. Tyvärr du ute. Sorry for that. But det här är tävlingen. Lägger tillbaka alla lappar. Sådär, nu kommer jag dra 7 stycken. Den första som är med i finalen är Milla Pilla. Den andra är Ida Singer 24. Den tredje. Där var en. Där. Alicia Småberg. Förlåt, jag är helt slut. Den fjärde. Är In Hyro. Den femte. Oj. Är... Timia! Den sjätte och näst sista är Love Queen Miley Cyrus. Och den sista, sjunde, är Elin 02B. Och tyvärr till Elin Hallberg. Tyvärr. Okej, då viker jag ihop alla lappar igen. Lägger tillbaka dem. Du, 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 du.
Are you ready for the kid? Are you ready? Okej, nu kommer jag dra 6 stycken. Den första. Den är det tog. Det är... Elin 02B. Welcome to Fina. Kolla här, rumpaka. Okej, men... Okej, jag orkar inte blunda. Jag tittar bara upp. Så. Nu ser ni att ni inte ser. Okej. Det är... Ida Singer 24. Jag vill att det ska här. Jag ska gå lite snabbare. Okej! Alicia Småberg. Love Queen Miley Cyrus. Oj då. Det blir ju fel. Oj, det är någon som har vecklat ut sig här. Så. Milla Pilla. Då har jag 1, 2, 3, 4, 5. En till. Och det är... Timia. Och då är alltså Inhiro ute. Tyvärr. Förlåt. Nej, ska vi bara. Nej, men det går till så här. Nu ska jag lägga tillbaka de här lapparna. Nu kommer jag dra 5. Elin 02B. Den kan stå här. Så ser ni att jag tittar upp så. Milla Pilla. Alicia Småberg. Love, eller jag ställer den där. Jag vill Love Queen Miley Cyrus. Men gud, jag hittar ingen där. Det blir den sista jag drar och det är Ida Singer 24. Och tyvärr till Timia, du ute. Vi gick ihop alla igen. Oj, då har det nog gått 7 minuter. Jag måste göra det här innan en kvart. Okej. Så. Upp 4. Milla Pilla. Vi kör på den då. Alicia Småberg. Elin 02B. Ida Singer 24. Och alltså är Love Queen Miley Cyrus ute. Tyvärr. Jag verkar helt dipper. Eller deppig. Men jag är på bra. Jag är bara lite trött. Oj, nu tappar jag ut den igen. Nu ska jag dra 3. Den första är Milla Pilla. Den andra är Elin 02B. Och den sista Ida Singer 24. Och tyvärr till Alicia Småberg. Sitte. Oj, jag glömde att vika ihop den. Nu kommer 2 stycken. Den första.
är Elin02B. Den andra är Milla Pilla. Nu står det mellan er två. Och tyvärr till Ida Singer 24. Sorry for that. Oh, jag börjar närma mig 50 minuter nu. Jag behövde bara gå och dricka lite grann. Och så har jag lagt tillbaka de mina. Okej. Okay. Jag kommer att dra av vinnerlotten. Oj. Den ställde sig där. Okej, okay, jag tar tag i den. Och vinnaren av min giveaway är Milla Pilla! Du kommer få ett pris på måndag. Då träffar jag ju dig. Så du kommer få det på måndag. Ett stort grattis. Och tvärt till alla andra. Jag kommer ha en giveaway snart igen. Så hoppas ni vill vara med i den. Du får en sak på måndag. Trull ur din gamla åsna. Ja, ni märker nog att jag är lite trött nu. Men jag älskar de här lockarna. Kolla här. Jag gillar dem. Hej då och god natt. Så. Vi ses en annan dag. Och med min nästa giveaway. Hej då.